Hejsan allihopa! I dagens video så tänkte jag egentligen bara göra en uppföljning på en gammal video jag gjorde i början av, ja, innan vintern slog till. Och ni som har följt kanalen ett tag har ju sett att det kommer ner lite praktiska grejer. Och det kommer fortsätta bli mer praktiska saker här också på kanalen. Men jag kommer varva det med olika saker. Och det har att göra med egentligen att jag vill ha ett varierat innehåll. Alltså, så ska passa i alla fall några, alltså de flesta, alltså kanske inte alla videor jag gör passar alla, utan kanske någon video passar alla. Det är det som är min tanke. Och i dagens video ska vi prata elpriser. Vi ska prata om, från den här gamla videon jag gjorde, alltså hur mycket besparing jag har gjort ungefär. Och hur, alltså egentligen den höga räkningen jag fick i vintras, det var inte att leka med, kan jag säga. Så dessutom så är det som så här att jag har idag då beställt en ny bil. Och i och med att jag jobbar på Volvo så har vi ju förmånen att vi har förmånsbil, heter det. Och den bilen vi sitter i idag, eller jag sitter här idag, det är en XC40. Och egentligen har jag beställt en likadan bil. Det är bara det att den nya bilen, en elbil. Och alltså, jag har varit lite så här skeptisk till just elbil. Men nu gick det bara att välja elbil. Så då tänkte jag, då får jag välja elbilen då. Och får vi se om den fungerar. Men, eller hur den fungerar. Och det kan ju vara ganska häftigt också. Kan man göra olika tester och sånt. Så se hur den fungerar. Så det kanske kan vara intressant. Och då passar det ju bra med elpriserna här. För elpriserna är ju jättehöga. Och de kommer fortsätta vara det. Så tycker jag det låter intressant. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte att upp, så dyker vi rakt in i det. Ni som såg den videon jag gjorde innan vintern. Det var typ i oktober, november. Jag gjorde även en livesändning angående det här med elpriset i den vevan där vi. Och jag gjorde även alltså en energibesparing. Alltså hur jag har sparat energi. För att hålla nere kostnaden så mycket som möjligt på vintern. Och grejen är den att de första 2 månaderna så låg jag på runt 600 kWh ungefär. Ja, där någonstans. Ungefär 600 kWh. Sen när kylan väl slog till så gick det ju sakta men säkert uppåt. Och den dyraste månaden jag hade, det var egentligen i december. Och i december månad fick jag en elräkning på 4000 kronor från enkla elbolagen. Och så hade jag ju typ, ja, lika mycket, alltså inte lika mycket, men jag hade jättemycket från den här kraftöverföringen också. Och det är där du får energiskatten. Och många funderar säkert på hur många skatter du har på elen. Och det har jag också gjort en video om, för egentligen inte speciellt länge sedan. Alltså, vi har ju energiskatten och det är ju en punktskatt. Så du får ju, när det kommer till energiskatten så får du liksom momsa på skatt. Så det blir liksom skatt på skatt. Och politikerna de har ju käbblat nu om det här med elstödet och det här. Och ska, ja. Det, alltså, det är ju egentligen bara en morot för att tysta befolkningen. För folk blir irriterade. Och grejen är den att tittar du i mataffären och du går och handlar. Jag sa ju detta för nästan 1,5 år sedan ungefär. Att det var en kille som sa till mig. Ja, men det gör ingenting att bensinpris och dieselpris höjs. Det gör inte mig någonting för jag har ingen bil. Nej. Nej, du har ingen bil har du inte. Men när du går till mataffären och ska handla. När den här falukorven du köpte kanske kostade 20 kronor innan. Du kostade den 30. Till exempel. Så att, eller 36. Ja. Det beror lite på var någonstans i landet du bor antagligen också. Men det jag vill komma till är att matpriserna stiger ju också. Och det gör de på grund av el och diesel och bensinpriserna stiger. Det är så transportkostnaden till affären. Och sen är det ju uppvärmningen. Och bönderna får betala fruktansvärda elräkningar. Även på och så har de diesel, traktorer och grejer. Så allting blir dyrare. Och sen har mataffärerna varit lite dumma så här. Lite så. För de höjer ju egentligen priset bara för att de kan.
Det är det som är så intressant. De höjer, det är inte bara det att de höjer för att det är inflation. De höjer för att de kan. De har möjlighet att göra det. Se om det. Och det hörde jag nämligen stå bakom en person i affären när han stod och pratade med sin fru. Och han var nog lantbrukare. För han sa det, men vi har ju inte höjt priset på... Det var någon grej de hade där. Vi har ju inte höjt priset mot dem. Varför höjer de så här mycket mot konsumenten då? Och då börjar jag liksom fundera, va? Så de köper in det för samma pris som innan. Men de säljer det för det trippla. Det kan man ju fundera lite på en stund om man vill det. Så ja, i alla fall då, så nu är det som så här då att jag gjorde en energibesparing. Och den dyraste månaden, det var i december. Och det var runt 4-5 tusen kronor jag hamnade på där. 5,5 kanske till och med. Man ska räkna alla skatter och grejer. Och det var nog ganska lågt, tror jag egentligen. Om man jämför med vad de flesta andra fick. Jag ska plocka fram i bild här exakta siffror. Nu kommer jag inte ihåg dem i huvudet, men jag plockar fram dem under tiden jag redigerar. Sen så får ni se det exakt i bild vad det var. Hur mycket det var. För att grejen var att jag tror att jag låg relativt mycket alltså i underskott vad alla andra jag låg på. För att jag vet de på jobbet som fick mycket, mycket högre räkningar. Och de har mycket mer ström än jag har gjort. Så att det, vi har haft en elförbrukningsförminskning på runt 25% varje månad. Och det är ganska mycket. Och då är vi ganska många med. Alltså det är 2 vuxna. Och sen är det ju 5 barn. Så att det är en del. Så att ja. Så att då. Det blir lite av det. Och så tänker jag då att man måste ju alltså ändå ha. Vi måste ha värme på. Sen har jag ju fördelen att. Alltså. Att jag kan elda. Det är inte alla som kan det. Och har möjlighet att göra det. Men vi har ju det som tur var är möjligt att elda. Och elda med ved. Och det har jag gjort egentligen hela vintern också. Så att det är väl lite fusk kanske om man säger så. Men vi har hållit nere vår energiförbrukning väldigt, väldigt mycket. Dels för att det kostar fruktansvärt mycket pengar med elen. Och alltså, jag bara fasar för nästa vinter. För att det här... För jag tyckte vintern innan dess var för jäklig. Den vi hade 2021-22 där vi... Och sen så kom vi nästa där vi 2022-2023. Det var ju ännu värre tänkt. Då 2023-2024. Kommer säkert bli ännu värre. Och politikerna de bara käbbla. De bara käbbla. Och då kan man ju undra sig, varför ska jag ha en elbil då? För att jag tycker elpriset är högt. Jo. Det förstår jag inte själv väl, om jag ska vara ärlig. Men vi har ju den som sagt var den förmånen vi får, att vi har något som kallas för tjänst eller förmånsbil heter det. Det är att om man jobbar på företaget så har man en förmånsbil. Och den kostar ett visst antal tusen i månaden att ha. Men det är ganska problemfritt egentligen. Alltså det är som att leasa en bil egentligen. Man kan säga att en leasingbil är det ju. Och då kunde vi bara välja elbil just den här modellen. För skulle man då välja typ en diesel eller en bensinare så hade det blivit mycket, mycket, mycket dyrare. Så det blir en elbil helt enkelt. Men å andra sidan så kanske det är positivt. Man får prova någonting nytt. Jag har faktiskt aldrig kört en elbil om jag ska vara ärlig. Jag har aldrig gjort det. Och det skulle vara intressant att veta vad det kostar att ladda den i verkligheten, alltså hemma. För man kan ju räkna ut hur stort batteriet är och sen så räkna ut hur mycket du matar in. Men du har ju en viss förlust med i överföring. Jag kan ha fel där, men jag är rätt säker på det att du har en förlust i överföringen. Alltså hur mycket batteriet klarar av att ta emot. Och då är det svårt att räkna ut det, men man skulle kunna se det på elräkningen sen kanske. Hur mycket som det kostar att ladda bilen. Är det mycket billigare att ladda en elbil än att tanka den? Det kan man göra en jämförelse med sen. Så det kan vara lite intressant. Och sen så kommer man ändå relativt långt på denna bilen nu. Det var 58
58 eller för, ja, 58 mil. Och det tycker jag rätt, då tycker jag det är okej. 58 mil är okej. Nu kommer det ju en bit på en laddning. Det gör du ju inte på de andra elbilarna så att innan man kommer typ 20, 30 mil, 40 mil eller vad det var. Nu kommer det ju en bit. Du kommer nästan 60 mil på en laddning. Och då börjar det ju närma sig lite mer normalt, som man säger så. Så det kanske inte är helt fel. Men det är kul. Alltså man kan inte säga någonting för att man har provat. Jag har varit lite så här negativ till elbilar hela tiden. Och det har att göra med att alla vet hur ett batteri fungerar. Alla vet hur ett batteri fungerar när det är kallt ute. Det är det som är grejen. Så, och det är inte så roligt att stå i exempel i en bilkö där det är minus 10 grader ute. Och sen tar batteriet slut. Och du kan inte, då måste du ringa bärgningsbil. För du kan inte hämta en bensindunk och fylla på. Du har inte en jättepowerbank med det heller. Så det är lite svårt så att man. Så det var det som man har varit lite så här rädd för. Och sen man ska köra långt. Så måste man stanna och ladda. Och det tycker jag också är lite så här. Ja. Det kanske är lite jobbigt. Det går ju snabbare att köra inom macken. Bara fylla tanken och köra vidare igen. Så det är sådana saker som har gjort mig att jag dratt mig för lite. Men nu har jag möjlighet att testa. Och ja. Så vi får se när den kommer. Det kan bli intressant att se. Jag vet inte hur lång leveranstid det är på sådana beställningar. Och detta här, men det är säkert jättelång leveranstid. Det brukar det vara. För de har ju haft sådana halvledarbrister och grejer. Men, och det gäller ju i stort sett hela. Alltså inte bara ett företag. Det gäller alla. Så att det vet man ju inte. Men det ska bli intressant att se när den kommer. Det är ingen skillnad från den bilen som jag har här idag. Egentligen. För den här är ju liksom. Den ser likadan ut. Så att det är ju inget nytt alltså, utanpå. Men den andra motor. För här är en bensinare jag sitter idag. Och den har både batteri och bensinmotor. Så att, men du kan inte ladda batteriet på denna. Utan det här är någon som kallar för mildhybrid. Alltså den laddar sig själv när du bromsar. Så att det är lite batteri i den, men du kan inte stoppa in en sladd liksom så här och ladda upp den. Så den laddar sig själv när du kör. Men så sätt är det ingen jättestor skillnad egentligen. Men just det här med elpriserna som vi pratat om innan. Jag tror det kommer bli ännu värre egentligen för att våra kära politiker, de kommer inte lösa detta. Och ibland får jag känslan att de inte vill lösa detta. Faktiskt om jag ska vara ärlig. De har egentligen ingen konkret lösning. Och mata till folk bidrag. Det släcker ju bara bränder tillfället. Det är ju, alltså egentligen är det något som man matar till bidrag för att tysta folket. För att folk börjar knorra. Och tycker detta är jättejobbigt. Och då matar man till lite för att se lite snäll ut. Men skulle man vara riktigt snäll egentligen så skulle man ta bort skatten helt och hållet. Då hade man varit riktigt snäll. Då har vi sänkt priset ordentligt. Eller göra som man hade tänkt från början och sätta ett tak. Att det inte kostar mer än så här. Men det har man inte heller gjort. Det är mycket snack. Och lite verkstad. Så kommer man med ett elstöd som. Ja. Det, om vi tänker oss så här. Vi fick elstödet i efterhand. Och hur många som fick elstödet nu sist. Betalade elräkningen med det tror ni. Jag tror inte det var speciellt många som betalade elräkningen med de pengarna. Utan det var, de gick till konsumtion istället. Och då blir det att man gör det inflation istället. Det är så det funkar med just bidrag. Så det bästa hade varit egentligen. Att sänkt skatten. Och infört ett tak. Ett pristak. Att det får inte kosta mer än så här. Det var absolut det bästa. Det hade löst problemet i alla fall temporärt. Och det hade satt press på elbolagen. För att de här elproducenterna hade inte fått ut någon vinst. Alltså deras vinst hade minskat radikalt. För de hade liksom. Man hade inte kunnat sälja det dyrare. Sen, taket är 1 krona. Får inte kosta mer än 1 krona. Och då hade du halverat priset från idag. För då kostade den 2 kronor till vatten. Och då är det liksom i maj. Jag fick en räkning på min förra räkning för april. Eller var egentligen mars. Ah, shit the same. I alla fall, den förra räkningen jag fick
så fick jag betala över 2 kronor kilowatten. Och jag kan nästan sätta min högra fot på att jag kommer få exakt samma summa nästa månad. Jag tror det. För enkla elbolagen och jag är inte riktigt kompisar. De går ut och säger att de är billigast. Och att de är billigare över tid. Det är inte så. Det är inte så. De är dyrare än alla andra när de andra är billiga. Och sen är de lite billigare när de andra är dyra. Det är så det funkar. Så det där är egentligen falsk marknadsföring. Men det stämmer inte. Och det var jättemånga som blev besvikna på dem. När de gjorde förra. När, det var nog i november där vi tror det var för mig. När alla bolagen låg under en krona. Men inte enkla elbolagen för de låg på 2,50 eller sånt. Alltså så att ja. Och då började de försvara sig med att de hade köpt vid fel tillfälle. Och det var det här. Jag har gjort en video på det. Så det finns en video på kanalen där man vill titta på det. Då var jag riktigt riktigt arg. Och sen tänkte jag om vi ger dem en chans till. Så kom nästa räkning. Det var samma sak igen och igen och igen. Så det var exakt likadant hela tiden. Och jag har faktiskt funderat på att byta elbolag. För då det stämmer inte. Och sen då gjorde jag en sån jättestor kalkyl. Och räknade ut då. För de sa att de var billigare över tid. Och det intressanta var. Att gick jag så långt bak. Som till 2020. Och räknade hela 2020. Jämfört med spotpris. Avgifter och moms. Så blev spotpris. Avgifter och moms. Alltså billigare. Än enkla elbolagets pris. Även fast det gick. Bak till 2020. Så att de är billigare över tid, det stämmer inte. Däremot är de billigare över tid om du går på kanske ett år tillbaka och jämför. Men inte om du går långt tillbaka i tiden och jämför fram till idag. Alltså det borde ju vara tvärtom tycker man. Att man desto längre bak i tiden du kommer desto mer ska du tjäna på det. Men det är inte så. Det är inte så. Då räknar jag ändå för högt på sportpriset. Bara för att det skulle diffa lite men det blev... Du förlorade på med deras relaxafond. Även om det var från 2020 fram till idag. Men det vill de inte förklara. Jag tror inte de kan förklara det heller. Och det är inte säkert de vet om det själva heller. De har säkert inte räknat på det. De som sitter där just nu. Utan de skriver bara ut att vi är billigare över tid. Mm. Det kan man ju tycka. Om man vill det. Men det är det inte. Så ja. Det var väl lite det jag hade kommit med idag. Alltså, hur har ni haft det med era elpriser? Ni får gärna kommentera det. Det är intressant att veta. Hur var vintern för er som tittar på detta? Så skriv gärna det. Hur ni har upplevt vintern med elpriserna. Skriv gärna kostnaden vad ni har fått betala. Men för det kan vara intressant att se hur stor skillnad det är mellan... Alltså, vi kan ju inte spara ihjäl oss. Det går ju inte. Det är helt omöjligt. Man måste kunna leva. Men folk måste ju ha värme upp sina hem. Och så då kommer frågan igen. Varför har politikerna inte gjort någonting? Varför käbblar de bara hela tiden? Den frågeställningen. Hade varit kul att veta liksom. Ja. Det var allt jag kom med idag. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Och glöm inte att tumma upp. Så ses vi igen i nästa video. Hej då.